C'est d'autres, Stéphane? Mais I think they still would be further. You don't say that. I don't know what people think. No. Say it today. Abbey. Beautiful. 67 vagnar. Det är dag 64. Det är den sista fredagen. Nej, det är nej. Sorry. Det är den nästa fredagen. Han tar varje dag, dag för dag. Han tar ju en. Är du rädd för det? Inte. Nej, inte än. Stefan, är du rädd för dig själv? Du är riktigt bra. Ja, det är nästan så att jag blir inte rädd. När man har sådana krafter som man vet. Härligt. Det utvecklar din potential. Ja. 3-4, så att snacka förut om du fortfarande är vid liv eller du ligger nedstoppad i någon påse. Nej, men du har 58. Du är, jag vet inte riktigt, man kan ju, vad sa vi igår? Han är, det finns i teorin att han fortfarande kan vinna, men det finns inte egentligen. Det är väl kanske andra platsen då. Om du inte vinner idag, då får du bara liksom... Du kan vinna. Precis, men man kan alltid spela för att det är kul, liksom. Men man kan sluta. Det har ju varit hela grejen med den här säsongen. Jättebra. Då är det sista tävlingen. Ja, det är ju veckan, det är den sista tävlingen. Hur känns det? Är det för lite? Ja, det är inte det. Men sista tävlingen är vilken tid. Vart? Vilken dag. Som har Timo Tumba hade sagt, ja. Egen högperson. Alltså, vart, vilken dag, vilken tid ska man befinna sig på slutbanketten? Vet du det, Stefan? Ja. Vet du, Magnus? Du vet, men du vet inte. Du sitter och vet. Okej, kör nu. Ja. Kom igen nu, Stefan, gör lite match nu. Ja, ta den nu Björn, ta den Björn. Ja, ja bra Björn. Och de samarbetar, de bildar en pack. Oh, nu är det rädd på riktigt. Dans, har du någon ny dans? Nej, förlåt. Ställ dig där. Dansen på plats, du är käften nu. Ett efter. Då är jag borta nu. Det är samma gamla visa. Same old song and dance. Jag har hört den låten. Första tiden man är inne på sådana här stavar. Fan vad gött. Ja. 67, 65, 59, 66, 67, 66, 59. 59, kan komma upp till 60 i alla fall. Ja, starkt.